musiken slutade inte förresten. Kör till eller? Mm, kör till. Ja, man ville ju komma till nästa ålder och lite sådär. Jag tänkte också det. Det gick bättre den här gången i alla fall, vi var lite mer försiktiga. Mm, jag tror det. Man måste vara... Ja. Kan ju vara överförsiktig, det är bättre än att vara... Jag tror att, optimera. Att man kan vinna på det. Ja, för nu förlorar man ganska ofta på att man vill optimera. Mm. Ja, men det var ju bra att bygga en Lambermill och ett torn direkt. Då slipper man köpa milgubbar. Ja, det är ändå tungt. Speciellt eftersom man kan skicka typ från nerifrån och höger. Ja, ja. Kommer de ganska ofta där. Ja. Men det ska ju vara så. Alltså, den ska ju nästan bli förstörd. Och så bara, men jag har lite trä. Mm. Jag kan... Nej, jag glömde köpa gubbar. Så säger du bara. Jävla taktik. Ja, taktik. Jag har inte ens spridat ut mina gubbar från borgen än. Jag vet inte riktigt. Ja, jag dog ju. Men kom igen då. Shit. Ah, inte döda fan. Åh, oh, dåligt. Åh, oh, nu kommer Coolen Rush. Var det för tidig? Åh, oh, det var för tidig. Illa. Jag trodde jag var för sent ute. Ner med alla! Get in position! 11, 7... Fan, han fick in ett slag. På natten vill man nästan ha inzooma så man... som man ser pilarna. För man ser ju svårt att se gubbarna. När det är mörkt. Jaha. Mm. Linka spelade ju då. Han tipsade om att man skulle... Att jag skulle lysa upp det runt slottet. Ja, det kanske man vill ha. Typ att de har facklor. Mm. Jag vet inte riktigt hur jag skulle göra det. Men det ska gå. Ja, på något snyggt sätt. Kanske är svårt. Alltså det... Nej... Det är bara det här med lighting-systemet med alla med dag och natt på skuggorna och det där blir, kan vara lite, inte riktigt hundra på exakt vad som fungerar. Mm. Jaha, försöker du en rush? Coolan rush. Ja. Yeah. Die. Det blir den timingen då? Jag tror det blir ganska bra. Nej, han dödade han. Ja, lite dålig. Men jag har ju fortfarande problem. Hinna överallt. Mm. Det var väldigt många vargar. Ja. Det var två incomes med vargar. Var det två extra income? Nej, det var... Alltså jag skickade dem precis income. Slutet på en income. Och sen så får man ju nästa income också. Just det. Right back at ya. Ja. Samma fel som jag dock. Ja, lite sen. Ja, då är den döda fan. Ja. Oj. Ja, det är ganska kul att bygga många gubbar. Ja, man, det känns jäkla mycket säkrare. Man slipper må dåligt när det kommer gubbar. Ja, jag är ändå ja, lite halvdöd nu. Ja, men en armored orc, de bara tar jag. Ja, exakt. Tror man inte ska bry sig så mycket om att maxa income. Samtidigt vill man inte hamna efter så jäkla mycket. Jag låg asmycket efter Johan en gång. Ja. Jag tror att jag var körd om det inte hade varit att jag byggde Corwin snabbare. Vad är det? Alltså den som jag får se om man får sten av. Mhm. Och han är handstopp. Jag som är OP Armored Ogres. Ja. Som jag nu har gjort dyrare. Oj, jag råkade uppgradera slottet två gånger. Oj. Kanske var lite overkill. Ja, en ny taktik. Då kan jag, då är jag aldrig säker på när du kan uppgradera till livet. Ja just det är bara lite trä. 40 lumber. Jag börjar typ alltid gå med alla gubbar nu, det kanske är lite dumt. Jag tror på vilket samma.
Okej, vad skönt att ha dem utspridda. Det är ganska bra funktion, va? Mm, där. Nu kommer ju bara en ogre ur sig. Eller en ork. Eller? Var kom han? Är han död redan? Ja, han är död. Ja, just det. De är rätt snabba. Nej, coolan rushes funkar inte längre. Den tiden är förbi. Nu har vi börjat bygga mer gubbar. Ja, den funkar nog fortfarande i början, tror jag, om man är lite klantig, men jävlar, en Lumbermill. Hur ska det här gå? Anfall! Vad kostar den då? 10? Oh, inte nej, läge, nej, jag har inga gubbar! Jag måste skicka ditt gubbar! Ja, det måste jag också göra. Vänta på att jag ska få trä. Hur snabbt ska det där gå att döda då? Vi har den kvar. Ja, jag kanske inte ska få det, det är fusk. Jag menar, jag hinner inte kolla. Känner jag. Det ska ju bara kosta 10. Lumber 300. Så kanske står i vägen med gubben. Yxkastarna når inte ända dit än fast att stå på tornen. Nej, de är rätt efter den, jag tror inte det. Kanske om man är level rank 3. Men det har man ingen som är. Nej. Ja, det är bra. Det blir de andra mer värdefulla. Massa infrastruktur vi håller på att bygga upp nu, eller? Håller du också på? Ja. Också bygg. Lumber. Eller så bunkrar du, jag vet inte. Jag vet inte. Det blir fredligt spel här. Alla bara börjar bygga. Archers är inte så värda att skicka därifrån. Om du skickade dem från höger. Det var bara random. Men det var ju lite fail. Ja, jag tror det. Ja, det kom inga gubbar från dig. Nej! Jag tänkte göra det, men jag saknade 24 guld. Jag har mer inkam än dig. Jag har typ 24 mer inkam än dig. Nej! Ja, vad har jag? 23 mer inkam har jag. Alltså, det var inte därför jag hade valt. Lite... kul. Ja, nu har jag inte råd med någon. Jo, det har jag. Jag tycker det är 3 extra hours för en ork. Det är min hypotes. 3? Pröva experimentet här. Det borde ju räcka. Extra hours, tror du? Det är dåligt, han har inte träffat någonting än. Nu, åh! Ja då, det gick. Det är skönt att uppgradera så får man lite mer yta att jobba på med gubbarna. Ja. Ah. Ja då. Han får in några slag. Klickar in. Jag vet inte. Kanske ett. Ja, det ser ut som det är på animationen. Men nej, ja, det är inte helt lätt att få dem på din trä, det trähusen då. Nej, det är lite tur. Men det är ju bra, det ska inte vara jättelätt för att försvinna den direkt. Det är lite synd att det är så mycket random dock. Ja. Men blinkar din send enemies till också? Ja, det gör den. Jag tror jag vet varför. Det är varje gång man får lumber så gör det det. Okej. Okay.
Ja, nu ligger jag före dig i incoming igen. Nu sparar du här, upp här. Åh, oh, jävlar! Ork. Oj! Ja! Ah. Det är lätt att man fastnar på din skärm. Ah, man får in många slag. Vad är det för gubbe? Assassin. Aj, aj, aj. Ah. Vad var de bra på? Om de kommer fram? Om de kommer fram så gör de 80 skada på dem. Går det få på trästället också? Ja. Och de gör... Man kan, om man står med gubbar runt om så... Det dör. Okej. Det kommer upp i en sån här danger area. När den har kommit upp då är slottet redan kört för 80 skada, men... så får du flytta undan gubbarna om du kan. Mm. Det är ju... När man kommer så här långt så är det svårt att veta vilka gubbar som skickas. Eller man kan ju inte gubbarna riktigt. Nej. Fan, han kom fram. Jävla bomber. Yes. Kom in fram. Ja, ah, han kom fram. Nå! Ja, ah, flytta gubbarna. Jobbigt när man skickar massa såna. Kanske vi ska prova. Jag ökade damage på den ganska drastiskt alltså. Det var typ 10 damage förut, så jag ökade den till 80. Oj. Så att 10 var lite värre sent. Det gjorde ju så mycket. Kunde jag skifta mellan gubbar när jag har... Ja, det var skift. Vad tänkte du säga? När jag har... Byta mellan gubbar när jag markerar många. Ja, ja det är samma sak. Jag kommer inte... Uff. Det är svårt att få ner en bomber. Ja. Är det en till bomber? Då blir det jobbigt. Ja, det är det. Nej! Jag dog ju. Alla gubbar. Jag har minus 66 i... Va? I minus 66 i muren. Det står 174 för mig. Och min står i minus 66. What? Fast jag hade 94, så jag borde ju klarat den. 66, han har duggat. Jag överlevde ändå. Men jag skulle överleva, så jag hade 94 i mur. Mm. Och så var bomben där. För mig har du 134, hur går det ihop? Ja, nu uppgraderar jag, så nu har jag 134 för mig också. Men det var ju en konstig bugg. Vad fan hände just? Ja. Ja, där, den verkar ju vara rätt annars, men nu blev det bara fel. Oj, oj. Mm, jag skickade lite skit på dig. Ja. Allt kom underifrån. Fast det var mycket skit. Vad är det för äckel? Pistoler. Måste jag gå med miligubbar till den här maskinen? Nej, det, ja, det är att föredra. Det, ja. Då, den gör inget skada mot miligubbar. Så då, nu är han fast där tills han dör typ. Okej. Okay. Mot dina miligubbar också fast där tills han dör. Så. Mm. Vad gör jag åt det där äcklet då? Det är också, miligubbar är också bra mot honom.
ihjäl min örn. Ja. Ja, jag tar det. Får du klicka anfall med miligubbar? Nej. Nu springer bara min gubbe runt. Mm, de typ, den letar ju efter gubbar inom sitt område. Mm. Det är det enda. Det här är inte så svårt att... Ja, det är lite ointuitivt kanske. Men det är ändå, ja... Det är inte dåligt på något sätt. Nu kanske det är dags att ta det här till nästa steg. Är det det? Jag vet inte vad det betyder riktigt. Det måste ju hända här. Ja. Jag gjorde nyss slut på alla mina pengar. Det är ju ett sätt att ta det nästa steg. Jävla, du har mer inkomst. Nej. Oh, vad är det där för gubbe? En sån där... Han försvann ju och sen kommer upp igen. Ja, det är en assassin. De har jag skickat förut. Det är därför de är jobbiga. De är typ... Nej, min Lumbermill! Fan, åh, det är buggat. Bombern är buggad. Är den där? Det var därför det blev fel. Nej. Nej, inte där. Jävlar vad min Lumbermill... 6 HP kvar. Oj. Det är så länge till. Varför kan jag inte bygga fler workers för? Du måste ha mer hus. Jaha. Ja, small house. Vart bygga det? Bilbyggnader. Så här långt har jag aldrig kommit. Det är bilbyggnader. Där ja. Får du ha byggt nu? Nej. Ja, jag med. Om det var sten. Ja, jävla, ja, det har du gjort också, ja. Jag tror jag byggde precis före dig. Ja, det tror jag också. Aha. Nej, jag har glömt. Åh oh, nej! Nu börjar OP-gubbarna komma. Oj då. Åh oh, jävlar. Och nu... Ja, oh, du skickar inga OP-gubbar i alla fall. Nej. Dog jag av den gubbar också. Vad fan händer här ute? Fan. Nu köper jag många gubbar. Oj, det var riktigt fet. Så fan ska du få smaka hur de smakar de där. Vad behöver jag göra för att gå upp till nästa nivå? Nästa Imperial? Ja. Det var Castle Level 7 till att börja med. Och sen sten och trä. Inte så mycket mer så. Var ser jag min Castle Level? Uppe ovanför dina walls. Varför? I mitten. Okej. Okay. Så i interfacen. Castle Level står det. Oh, jag tog den. Jag har jättemånga gubbar. Fan. Men vart... Vad behöver jag mer? Jag tycker jag har allt. Har du Castle Level 7? Ja. Har du hittat knappen då? Iron Age at max RAM. Rank. Nej, ja men Iron Age, om du är på Medieval Age har du ju ett nytt castle. Under Medieval Age på byggnader. Och sen på uppgradering, går du in på uppgraderingstaben så har du Imperial Age. Du kan researcha där. Där står det också allt du behöver. Det står att du behöver 0 sten. Att du behöver 50 sten. Du kollar på fel sten. Jaha, för ja, det är jag nog. Jag har inte 50 sten, så det var ju därför. 75 lampor också. Åh oh, nej.
Så ja. Imperial Age? Ja. Jävlar, så här långt har vi kommit. Shit, vilket var snyggt allt blev. Ja, bra. Dö! No! Jag räddar mina arbetare i alla fall. Här också. Wow, vad kan jag försöka köpa för gubbar nu? En pistolgubbe? Det har du kunnat köpa för övrigt. Eller menar du försvarsgubbar? Ja. Ja, rifle. De är sick. De är sick house, bra. Köpte jag så här många försvarsgubbar? Jalla, du har income också mer. Ja, jag leder income också. Jag har rätt mycket mer gubbar kanske. Kanske. Så jag har ganska många alltså. Mm, du har ju income också. Det är inte så helt konstigt att du vill för dem. Det är ändå kul att du inte är mega, att du inte alltid är bäst på det här. Du har gjort det. Det är svårt att vara bäst på det här. Det är sällan mycket att tänka på. Man kan ju typ glömma att skicka gubbar ett tag. Så bara, och nu är det ju massa nya gubbar, men vi vet ju inte vad de är bra på. Oh, jäklar vad långt de där nådde. Shit, nu är mitt slott ute vid trägrejen. Jag vet, det är typ astajt. Armored Minotaur. Ja, de är stånga. Oh, nu kom det två sådana. Jävlar! Inte armored, va? Jo. Två armored. Ja, på mig? Eller från dig? Ja. På dig? På dig, tror jag. Det är vanliga Minotaurs var det, tror jag. Jaha. Oj, oj. Nu dör ju den här. Ah, min stengrej! Ja, precis som planerat. Quarry has been destroyed. Nej! Ja, nu är det mycket att tänka på. Men jag då, vad fan? Han, du får ut dina arbetare förresten. Nej. Det kan man ju tänka på. Det är rätt viktigt, eller? Ja, det är ju bra. Om man ser vad shit är där, då bara flytta till outpost-tabbet. Sen. Det var ganska mycket gubbar alltså. Har inte du någon stengrej? Nej, den dog ju också. Jaha. Jag har inte hunnit bygga någon ny. Ja, han får ju mina gubbar i alla fall. Jag har för lite trä också, jag måste uppgradera den. Ja, jag har också för lite trä. Vart är man är? Du, i outpost. Tredje knappen. Eller, ja. Upgrade outpost. Vänta. Måste jag göra fler gubbar då? Ja, då kan jag ha fler här. Ja. Oj, nu. Sitter och sover. Oj, nu sitter jag och sover. Jag går ju alla i en grupp nu. Ja, jag såg det. Det är inte optimalt. Nej. Ja, kom igen då. Ja. Ja, du klarade landbrottmedlen i alla fall. Okej, jag kan inte reparera något. Jo, reparera kan du göra med förfärna. Inte ditt slott, men... Ja, då måste jag köpa repairmen. Ja. Ah, alla gubbar på bomben. Åh, oh, jävlar. Det hade inte varit kul. Nej, det hade varit. Det var GG, Sam. Ja, det tar så lång tid att få ut alla gubbar vart de ska vara. Ja, nu börjar det bli kört. Du är för fan Imperial Age. Men jag är ju för dålig på multitask. Ja, den där gruppen är ju lite, ser lite rolig ut som du håller på att springa runt med. Lumber mill has been destroyed. Nej! Fucking lumber mill. Och så en där också. Oj. Var
Svarar du någonting eller? Jag råkar glömma vilka gubbar som jävla kommer det. Kommer in mega många orks. Ja, fan, alltså klarar det här. Jag lurar dog. Ja men jävlar! Oilfield! Aj! Ah, panik! Vad gör jag? Om man får rätt många år när man får göra 6000 i inkam. Så det blir farligt, eller? Nej. Aj, aj, aj. De är överallt! Vad fan? Åh! Fan! Ja, oh, jag blev för lat, eller jag blev... Jag hade... Ja. Tryck inte bort statsen, har du gjort det? Nej, kan jag... Vad står det för mig på income till exempel? På opponent. Opponent game stats till höger. Vad sa du? Och dina stats är helt fel. Ja, okej. Och dina också. Det står gold earned på dig. Nu ska vi se. 53 miljoner gold earned. Oj. Jag tror att det är något fel där någonstans. Det står ju olika, för det står ju rätt på min och mig. Ja, precis. De borde ju vara rätt. Mm. Vad har du för Castle Walls på din? Va? Va? Vad hade du för Castle Walls på dina som stämmer? Oj, jag fick bort lite. Aha, okej. Okay. Jag tjänar guld var 79 000, va? Okej. Okay. Nej, det går inte att få ut här någonstans ifrån. Ja, men det var kul. Ja. Fan, vilken förlust det blev. Jag känner mig ganska säker där när jag började få sönder dina grejer och uppgradera till Imperial Age.